Idag tar vi textilier för givna. Vi reagerar inte över att det finns mattor på golven, dukar på borden och broderade bonader på väggarna. Vi reagerar inte över att vi har flera garderober som är proppfulla med diverse kläder i våra hus och lägenheter. Nutidens shoppingcentra, de har massor av butiker som säljer olika typer av textilier. Och det tycker vi är självklart. På denna punkt är vi så långt som det överhuvudtaget är möjligt från våra medeltida förfäders verklighet. Skillnaden mellan nu och då är mycket, mycket större än gemene man inbillar sig. Den schablonbild vi har av medeltiden, den har medverkat till att lura oss på den här punkten. I filmer och tv-serier med medeltida motiv vimlade nämligen av allsköns textilier. Robin Hood och hans muntra män, de hoppar omkring i trikåer, trots att trikåer inte ens var uppfunna på medeltiden. I slott och borgar brukade hänga väldiga vävda tapeter på väggarna, trots att antalet medeltidsmänniskor som hade råd med vävda tapeter var löjligt litet. Textilier, det är så självklart för oss att vi inte reflekterar över att de en gång var sällsynta och dyrbara. Av detta skäl är det lätt hänt att vi slentrianmässigt vandrar igenom textilutställningar som den här på Historiska museet utan att förstå vad det är vi ser. En medeltidsmänniska skulle ha reagerat precis tvärtom. Hon skulle ha stannat och stirrat med from förundran i sina ögon. För en medeltidsmänniska skulle Historiska museets textilsamling ha varit en veritabel skattkammare. På medeltiden hade textilierna ett symbolvärde som inga tyger, filtar eller kläder kommer i närheten av att ha idag. Om vi vill förstå deras betydelse så måste vi utgå från tre stycken bakgrundsfakta som nutidsmänniskan inte har klart för sig. För det första så hade medeltidsmänniskorna ytterst få saker. Prylsamhället var inte ens påtänkt. I en normal bondgård fanns det knappt några möbler. Det var helt normalt att en rik svensk storman inte ägde en enda bok. Men för det andra, alla svenskar, alla människor hade någon sorts relation till textilierna. Alla ägde ju kläder. Alla kunde se skillnad på linne och ylle. Ingen var främmande för tyg. För det tredje var medeltidsmänniskorna lika måna om personlig bekräftelse som vi nutidsmänniskor är. De hade alltså samma behov som vi har, men de hade betydligt färre uttrycksmöjligheter. Textilier, allt från kläder till altardukar och väggbonader, kom där för att fylla en social och symbolisk funktion som i vår tid fylls av en mängd olika ting. Allt från prydnadsljusstakar och gosedjur till DVD-spelare och segelbåtar. Av detta följer att vi ideligen möter textilier när vi studerar medeltida historia. Dokumenten är fulla av hänvisningar till tyg och kläder. Ta bara det faktum att mellan en fjärdedel och hälften av alla bevarade svenska testamenten från senare hälften av 1200-talet och 1300-talet innehåller tydliga bestämmelser om hur just tyg och kläder ska ärvas. Inte sällan var nämligen kläderna och tygerna något av det allra viktigaste och mest dyrbara som den döde lämnade efter sig. Det var inte ovanligt att frälsemän lät avbilda sina egna vapensköldar på de textilkonstverk som han skänkte till kyrkor såsom beständiga minnen av sig själva. Biskoparna yvdes ju över sina mästerligt utformade mitror och vid festtider smyckade bönderna sina hem med de fagraste bonader man kunde komma över. Folk hade visserligen ont om textilier. Men de få arbeten man hade, de associerade man med betydligt större värde än vi skulle komma på tanken att göra idag. De bevarade medeltida textilierna utgör därför ett sällsamt levande kikhål rakt in i det förflutna. Här avslöjar sig de förmögna stormännen, kyrkomännen och stundom även de vanliga bönderna på ett helt annat sätt än de gör i gamla torra pergamentblad, övervuxna borgruiner och i skisser över utgrävningar. Det går inte att förstå det medeltida samhället, varken livet på bondgårdar eller livet i katedraler och på slott, om vi inte höjer upp textilierna till en helt annan betydelsenivå än de har i nutiden.
Vi idag, vi tycker att vi ser tyger, kläder, dukar och bonader. En medeltidsmänniska hade sett bakom ytan och var så blivit en ocean av rikedom, av makt, av inflytande. Hon hade blivit hänförd. Hon hade känt igen de här dolda statussignalerna från överheten, och i utsmyckningen av de kyrkliga textilierna hade hon anat en kanal direkt till Gud.